Tjena allihopa, välkommen till en ny video. Idag tänkte jag att vi skulle testa en Thunder King. Detta är en äkta Thunder King. Den säger från Holland. Jag vet inte hur bra den syns texten, men det är 3,8 gram. Så det är ren flash powder, 3,8 gram i dem. Och storleksmässigt skulle jag säga att den är som en airshot ungefär. Här är ett löst skott, aka smällare, när man har plockat ut skottet från tuben. Så jag tänkte vi börjar med smällaren, sen kan vi köra med den riktiga Thunderkingen. Så drar man inte så mycket uppmärksamhet till sig. Och det är fortfarande ljust ute. Men vi börjar med den. Så kör vi. Ja, jävlar vad det smällde. Vi kör Thunder Kingen snabbt också, sen drar vi för livet. Det är ju fortfarande ljust ute, så folk är fortfarande uppe. Eller uppe, ute. Rättare sagt. Men vi kör den också. Jag kan ju passa på att säga, glöm inte att likea, prenumerera och kommentera. Så syns vi i nästa video. Jävlar vad det smäller. Men tack för att ni tittade. Så syns vi i nästa video. Ha det.